Hej och varmt välkommen till EFM.se. Råvarumarknaden har återhämtat sig något under natten, vilket även gäller för delar av de asiatiska aktiemarknaderna, där dock Kina faller vidare. Både Brentoljan och VTI är upp något, men ligger ändå på historiskt sett väldigt låga nivåer. Nu har vi med oss Tine Saltvedt från Oslo på Skype. Hej Santina, hur ser du på läget just nu för oljan? Oljan ligger på ett svårt lavt nivå för ögonblicket. Det är fremdeles fare för att oljan kan falla ännu mer från dagens nivå. Oljeprisen har reagerat mycket på oron som är i det kinesiska aktiemarknaden. Det man oroar sig över är ju att det inte bara är aktiemarknaden som har problem, men också att det ligger, alltså det är någon underliggande problem med tillväxten i den kinesiska ekonomin. Kina är svårt viktig för råvarumarknaderna, inte bara olja men också andra, för exempel metaller. Växten, tillväxten i efterfrågan efter olja har ju varit störst, eller det är ju där vi har sett växten är ju nettop från Kina sedan 2003. Det är också Kina vi väntar växten vill vara framöver, slik att hvis det skulle vara för exempel en bubbla som spräcker i den kinesiska ekonomin, så vill det få stora följder för råvarumarknaderna och speciellt olja. Och vad händer då? Ja, faren är ju att oljeprisen kan bli liggande på ett svårt lavt nivå över en längre periode, och det är ju självklart en stor utfordring för väldigt många oljebolag, oljeproducerande och exporterande land, bland annat Norge. Om du skulle sätta in oljepriset i ett historiskt perspektiv, vilket läge ligger vi på då just nu? För ögonblicket så må vi tillbaka till finanskrisen och finna så lave nivå som vi ser idag. Efter det där var vi så vitt nedom rätt vid 2008, och så må vi ännu längre tillbaka i tid, ganska långt tillbaka i tid, för vi ser disse lave nivåerna. Så detta är ju egentligen ovanligt det sista 10 året, men går vi väldigt långt tillbaka i tid så är det ju framdeles på ett högt nivå. Vi ska huska på att på 90-talet låg ju oljeprisen och svingte mellan ja, runt 15 till 25 dollar per fat. Det har ju diskuterats mycket om vilken är den lägsta nivån för oljepriset. Hur lågt kan det gå egentligen? Ja, på kort sikt så är det inte egentligen något guld på hur långt oljeprisen kan falla, och det är också för att det är mycket finansiella investorer som driver oljemarknaden på väldigt kort sikt. På lite längre sikt så kan inte oljeprisen bli liggande på så lave nivåer som vi ser nu, och det är för att med lave oljepriser så stoppar investeringarna i nya projekter. Då vill det komma för lite olja ut i marknaden för att täcka efterfrågan och behovet, och efterhvert så vill då oljeprisen öka. Och det är ju nettop det denna situationen vi nu sitter och väntar på. Vad kan dra upp igen oljeprisen? Råvaror och börsutvecklingen brukar ju normalt följas åt. Varför har det inte gjort det just nu? Ja, råvaror, en del av de andra råvarorna begynte ju detta fallet tidigare. Det är för att Kina bland annat har lagt om sina växtdrivare i ekonomin. Kina går ju och prövar ju att skifta växten från mer tung industri som man typiskt brukar många råvaror till lättare industri och mer förbrukardrivet växt, slik att detta fallet i en del råvaror kom tydligare än det vi ser nu. Aktiemarknaden nu reagerar ju lite på en del andra ting, och vi ska ju också huska på att det aktiefallet vi har sett i Kina är ett A-aktier, alltså aktier som handlas stort sett bara av kineser. Slik att oron som har spredt sig, det drejer sig ju egentligen om vilka följder fall i aktiemarknaden kan få för kreditmarknaden, som igen kan ta påverka tillväxten i den kinesiska ekonomin och vill ha stora följder för råvarumarknaderna. Den här utvecklingen har ju satt ytterligare press på vad Fed ska göra i september. Räntehöjningen kan ju kännas mer och mer avlägsen. Hur påverkar det oljepriset? För ögonblicket så har vi inte sett att akkurat Feds, eller alltså den amerikanska centralbankens
beslutning vil ha påvirket prisene. Altså, så langt så er det ikke priset inn noen renteøkning. Det tror jeg nok også fordi at fokuset i sommer har ligget veldig mye på Iran og avtalen om atomprogrammet. Etterpå det så har det vært uroen i Kina, så når vi begynner å nærme oss møte i sentralbanken, den amerikanske sentralbanken, så regner jeg med at fokuset vil rette seg mye mer mot hva Fed vil gjøre. Det er jo også litt splid om hvilken retning Fed vil gå, og som du var inne på, usikkerheten øker jo nå med uroen som er i aksjemarkedene, om Fed faktisk vil sette opp renten eller vente. Mm. Er det derfor som dollaren også har försvagats ganska oväntat i det här? Det kan det också. Det är nog en av orsakerna att man börjar och spekulera i om det faktiskt vill komma en ränteökning nå eller om den blir försövet längre ut i tid som följe av nettop denna oron. Just det. Du sitter ju i Oslo. Hur har prisraset på olja slagit mot den norska ekonomin? Det kraftige fallet vi har sett siden juni i fjor har selvfølgelig hatt en veldig stor påvirkning på Norge. Det er jo oljeindustrien som rammes aller først. Vi ser jo at det har vært store runder med oppsigelser. Mange mister jobben sin. Det skaper jo en del uro. Etter hvert så sprer jo denne uroen seg, altså denne nedturen sprer seg også til andre deler av norsk økonomi. Blant annet så har jo den norske kronen svekket seg betydelig i løpet av det siste året. Den norske sentralbanken har satt ned renten for å stimulere økonomien, slik at man prøver å begrense da dette fallet som har vært i oljeprisen, og som da har påvirkning på oljebolagene. Men så langt så har vi jo ikke sett enden på dette. Oljeprisene har jo falt videre utover sommeren. Vi ser at oljebolagene bremser på nye investeringer. Dette får selvfølgelig også følge for andre deler av oljesektoren, blant annet leverandørindustrien. Det får også følge for oljeserviceindustrien, men med noe etterslep, slik at det får en større ringvirkning som vi ikke har sett enden på. De bromser på sine investeringer, bromser de på børsen også? Ja, det har vært en nedtur på den norske børsen også. Rundt nesten halvparten av selskapene på den Oslo børs, eller på verdiene, er jo knyttet til nettopp råvarer og energi, og mesteparten av det er da selvfølgelig knyttet til oljesektoren, som har en stor betydning for både investeringer, men også veksten i norsk økonomi. Og det har jo også vært da driverne til lønnsveksten i Norge. Det har jo også vært en stor driver til aktivitet nivå, ikke minst investeringene, slik at dette får jo også ringvirkninger, blant annet i boligmarkedet, så man begynner jo nå å se på om hvor lenge boligmarkedet kan holde tritt eller holde seg oppe med da den svake utviklingen i oljemarkedet. Mm. Jeg tenker på et bolag som Lundin Petroleum. Verdet på til eksempel tilgånger i Johan Sverdrup-feltet, hur har det påverkat? Vi ser blant annet på Johan Sverdrup-feltet, så har jo de også, altså det er jo ikke bare negative sider som kommer frem med dette, fordi at en ting er jo at den kraftige svekkelsen av kronekursen har jo gjort bolagene på norsk sokkel eller norske selskaper som har sitt hovedkontor her i Norge mer konkurransedyktig med utenlandske aktører. En annen ting er jo at nettopp prosjekter som skal starte nå, de får jo en bedre pris fra underleverandører, fra servicenæringen, fordi at priser på rigger har falt kraftig. En del av kostnadene faller jo med da denne nedturen vi er inne i. Det blir billigere å leie inn rigger, det blir billigere å leie inn service, slik at det har jo bidratt til å bedre faktisk utsiktene for en del av disse prosjektene. Det låter på deg som at du tycker at det er kjøpelege nesten i oljebolag. Ja, jeg følger ikke med oljeselskapene eller oljebolagene, så det er jo en del andre faktorer som også spiller inn her. Det er jo for tidlig også å si om dette fallet i oljeprisen er ferdig, men i hvert fall så har oljebolagene selv uttrykt at det finnes også en del positive sider. Selvfølgelig skal vi huske på at oljebolagene har hatt en periode på 10 år med et kraftig økning i kostnadene med å produsere olje. Det er noe de jobber med nå. De er satt under veldig stort press med fall i oljepris, høyt kostnadsnivå. Det er noe de må gjøre noe med, slik at de er ikke ferdige med disse prosessene enda. Men det begynner å bedres, og de får da litt grann drahjelp av at det er et svakere marked, og selvfølgelig da også at for eksempel oljeservice eller leverandørtjenestene blir noe rimeligere. Ok, takk så mye, Tina Saltvedt.
Och med det så tackar vi för den här sändningen. På återseende.